let's start over. God morgon från en tidig måndag. Jag ska träna. Peace out. 1 hour later. Behöver jag säga någonting? Vi är färdiga för idag. Jag är så trött. Jag är så trött. Jag är inte trött. Jag är utmattad. Jag är ajena. Alltså walla, jag är så trött. Alltså jag lovar allt. Jag har inte varit så här trött för länge. Jag vill hem. Den här bilvägen, alltså walla, den gör för mycket ljud. Min hjärna, den exploderar. Jag orkar inte. Jag orkar inte. Jag fattar inte. Herregud. Arlanda Express på båda sidorna. Visste ni att jag reser ju bort på fredag. Intressant nog. Alltså jag reser inte utomlands, men jag ska resa söder om Sverige. För att jag ska på konferens. Alltså det är typ ett år. Jag har ingen aning om vad som hände. Men ja. Ja, så jag reser ju ner till Lund. Är utanför Stockholm. I typ så här 36 timmar, inte ens. Jag ska vara på Arlanda vid 5-tiden. För mitt flyg går 7. Och så ska jag, för det första så ska jag flyga utan mina föräldrar. Så jag, det är redan tillräckligt med panik. För det andra så har mitt pass gått ut. Så jag ska resa med nationellt ID-kort. Vilket jag aldrig gjort innan. Obviously om jag har rest bara utomlands hela tiden. För det tredje, ingen av mina kompisar ska med. Jättefå av mina kompisar ska med. Men de jag hängde med förra året, ja, ingen av dem ska ner. Jag blev så himla ledsen. Kolla på min kompis, jag bara, hur vågar du? Hur vågar du? Ja, so that's what's up. Literally that's what's up. Jag är så trött. Så. Alltså jag märkte inte av när jag somnade igår. Jag älskar att jag jobbar på en anläggning som öppnar lite tidigare och får alla samtal från alla andra anläggningar som öppnar senare. Var ligger Bolängen? Är det i Stockholm? Jag har ingen aning. Jag har fått så många samtal från just det stället. Och jag är såhär, jag vet inte. Men nice att allting blir löst. Och ser de jättetrevliga faktiskt på telefon. Jag vet inte varför. Men det här, den här anläggningen är, jag tror, poppis när det kommer till samtal. För så många människor som bara, är det här kundtjänsten? Jag är såhär, nej. Det är inte kundtjänsten, men jag kanske kan hjälpa dig ändå. Så det är såhär, nej men jag vill ha kundtjänsten. Jag bara, vad gäller frågan? Den bara, med medlemskap. Jag bara, det kan jag hjälpa dig med. Så länge det inte är en fakturafråga. Jag är så trött på sådana frågor. Så länge det inte är en fråga om fakturor, betalningar, you name it, I'm good. Om det är medlemskap,
I'm good. Jag ska säga såhär, jag vet inte riktigt hur mycket jag ska säga om mitt jobb. För jag säger, jag vill inte avslöja för mycket heller. Åh nej. Har ni hört att jag ska flyga ner till Malmö på fredag? Jag ringde precis en kollega och bara, jag ska inte med. Jag bara, jag är verkligen själv den här gången. Jag måste lära känna folk. Jag måste lära känna folk. Snälla, säg att jag roomar med den jag önskar att jag skulle rooma med. För om det är färdigt, då kan jag hänga med alla som jag roomar med. Det är det som kommer hända. För att ingen, bokstavligen talat ingen från förra året, ska med. Och när jag säger ingen, jag pratar om just den gruppen jag hängde med. Både på julbordet och på förra konferensen, ska inte med. Alltså jag bokstavligen talat, jag så frågade folk. Jag frågade någon förra veckan, jag bara, ska den här personen inte med? Hon bara, nope. Det är så... Alltså jag vet inte hur jag ska göra. Jag vet inte hur jag ska göra. Alltså jag är så, alltså jag hatar. Det roliga, jag har inte problem med att flyga. Det har jag faktiskt inte. För det har jag gjort flera gånger med mina päron. Men det är just att jag ska flyga ner. Det är just att jag ska flyga utan mina päron. Jag hade exakt samma problem förra konferensen. Alltså. Jag hatar att flyga själv. Jag har en bra kollega som jag bara, du ska sitta bredvid mig. Jag bryr mig inte. För hon är typ den enda. Nej, hon och två andra som jag känner. Men det är såhär, jag har precis lärt känna de här tre. Intressant, I guess. Jag har ingen aning. Don't cry. Okej. Jag bara känner att alla mina vloggar de senaste veckorna har haft ett sånt här moment. Eller de har haft flera sådana här moment i sig. Jag är jättehuggud. Det var att jag märkte igår eller någonting att man hör ut. För vet du hur jag visste det? Min telefon ringde. Och jag hade lämnat den här och den var ljud på. Av alla tillfällen av min telefon ljud på. Jag bara, vad är det för telefon som ringer? Går in. Det är min telefon. Det är min telefon som ringer. Så vi är tillbaka på min anläggning. Yay! Och jag har inte jobbat här på typ 2 veckor. Lite över 2 veckor. Och första jag märker att de har bytt musiken. Och det är bara låtar från 2016, 2017, någonstans där. Det roliga är att jag fick så ett mail. De bara, ah, men alltså vi får försöka uppdatera musiken. Nej. Jag bara, okej, det finns en ny spellista. This is such a white girl music playlist. Jag kan inte. Sen så inser jag också att det är jätte... När jag kom in hit, alltså jag rensade och tog ut alla mina grejer hemåt. Det känns väldigt dumt här på den här på, i det här rummet. Men snart kommer det inte vara det, jag kommer fylla på som jag gör alltid. Jag är så trött alltså, jag är så trött. Jag är hungrig, jag vet inte varför. Jag ska träna efter detta.
För jag visste att du skulle komma hit. Så jag bara, men jag tränar inte på morgonen. Jag springer ett ärende istället. Och så får jag träna efter det. Så kanske jag kan få mindre panik, stress. Jag vet inte vad det är för. At this point, I don't know what it is. Nu är det så här. Jag vill bara skaka av allt det här. Så att jag kan vara lugn till fredagen. Men jag vet att jag kommer inte vara lugn till fredagen. Jag tror inte att jag kommer sova ordentligt. Från torsdag till fredag. Utan nej. Jag har till och med köpt. Jag har köpt min bussbiljett till Arlanda. Jag var smart och köpte en tur-retur bussbiljett. För jag ska ju flyga tillbaka också på lördag. Nice! Det här kommer vara hela vloggen. Jag har panik. Jag har panikångest över att jag ska flyga. Och så kommer jag vara dötrött på lördag. För jag kommer vlogga lördag också. You getting the luxury treatment this week. You're getting Monday, Thursday, Wednesday. Let's start over. It's Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Oj. Jag skulle göra så där, men ja. Jag har inte vloggat någonting och det insåg jag nu. Ny information. Det visar sig. Jag var såhär, jag ska ju flyga ner och flyga tillbaka. Det visar sig att min kollega Patricia Betsy Patsy, här är hennes ads, gå och kolla på hennes vloggar. Ska åka en tåg upp. Au. Mina ögon börjar tåra för länge sedan. Ja, så det visar sig att hon åker tåg upp och jag flyger tillbaka. What? Insane. Jag, hemdunna, fick lyx den här gången. What? This is insane. Vi ska gå och handla här. Det tårar jättemycket ont. Adi shark de tu du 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 baby shark de tu du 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 daddy shark de tu du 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 selma shark. Så mitt tåg är inställt. Det är mitt pendeltåg. Och nästa kommer till om typ 25 minuter. What? Asså jag orkar inte. Var det här verkligen det jag behövde idag? Nej. Absolut inte. Jag behövde inte det här idag. Jag är redan jättesessad. Jag vet att jag ska flyga imorgon. It is what it is. Ja, här är man fortfarande. 3:30. Nu har det i alla fall fixat sig, så om 5 minuter kommer ett pendeltåg, så alhamdulillah, vad ska man säga? Jag var lite rädd att det skulle vara att någon har skadat sig, men det var så här elfel sa de. Så alhamdulillah, ingen blev skadad. Alla är försenade. Jag tror jag kommer anna mycket. Jag behöver inte skriva ett sms till chefen och bara, jag är sen på grund av det här. Men hon kommer ändå få höra det typ. Ja. It is what it is. Den kommer i alla fall. Jag ska in och sätta mig i den här grejen. Den må inte vara varm, men det, i alla fall det blåser inte i den. Det är vinden som gör att det är såhär.
blåser. Mina fötter hatar mig. Mina fötter hatar mig. I alla fall när kommer då 4 minuter. Vad är mycket klockan nu? Den var inte ens halv. Den är om 1 minut är en halv. Så jag kommer, I'm gonna make it. Min hand är jättekall dock. Så jag har köpt någonting. Det här blir en snabb haul. Jag har köpt någonting. Tada! Det är mikrofon! Och jag har liksom aldrig testat det här innan, så nu ska vi testa det för första gången, bara så här. Så man ska lägga den här in i telefonen och sen typ såhär koppla den. Fast jag vet inte. Hold up. Jag tror den är på nu. Ja, jag fixar en notis. Nice! Jag ska med det här imorgon. Jag vet inte vad som kommer liksom. Alltså det känns som att jag pratar lite i mikrofon. Alltså nej, det här är för kul. Alltså I can't with myself. Jag har liksom till och med det såhär vindskyddet. Jag vet inte hur det här låter, för nu är det liksom, det är parat och allting. Men jag vet inte hur det låter. Så jag är för excited. This is, oh my god, I don't know why. Jag vet inte, alltså what? Okej, vänta, jag måste höra hur det låter. Oh my god, det är jättebra ljud. Jag måste till och med sänka ljudet sen när jag redigerar. För det är så bra ljud. What the heck? You can buy anything from Shein. Like, for real, for real. Nej, alltså det här är för mycket. Jag har en till. I can't. So we're gonna try this out and about. Jag vet inte hur det här kommer låta faktiskt. Om det är värre med vinden, jag vet inte. Testing. Oh my god. Det är jättebra ljud. Oh. Jag är så nöjd med det här köpet alltså. Så himla nöjd är jag. Nu kommer jag vara tjejen som går runt med mikrofon fast spänd på sin sjal. Och det får jag vara helt enkelt, för att det här har liksom gjort att ljudet blir så mycket bättre nu. Precis. Speciellt eftersom att jag filmar mestadels med min telefon. Nice. Alltså det kanske, som jag sa innan, det kanske blir som att jag kommer börja sänka på ljudet istället för att höja. Eller så är det här precis perfekt. Who knows? I'm so happy with this. Nu känns det som att nu har jag allt. Jag har allt jag behöver. Jag behöver en hard drive. Men det är såhär, jag fixar det. Just nu har jag så här USB med 125 GB på, som jag sparar alla mina vloggar på. Men jag vet att jag kommer behöva mycket mer snart. Ja, nej, jag är jättenöjd med det här. Såklart. The one day jag inte stressar och tar det lugnt, så är det kaos fortfarande med pendeltågstrafiken. Det står att den kommer om 2. Så alhamdulillah för det. Men alltså, what? Herregud. Absolut inte det jag hade förväntat mig i sista dagen på den här anläggningen. Just det har inte jag snackat om faktiskt. Men jag hade typ ett snack med min chef. Det är bara, det är alldeles för stressigt att jobba på det sättet som jag jobbade på. Undrar om man kan byta till en annan anläggning. Och så, och hon var jätteförstådd av sig. Så hon bara, ja, vi kan byta den här anläggningen. Och det är en anläggning
Det är ju min anläggning som hon har bytt in. Och den är också närmare till den första anläggningen jag jobbar på morgonen. Så jag bara, okej, vi kör på det. Och det funkar. Jag älskar att ha chefer som är förstådda och är liksom så här, ja, alltså ha en öppen dialog med mig så fixar vi det basically. Och det gillar jag. Absolut bästa med chefer som har den egenskapen. Jag försöker inte tänka på att jag går förbi människor medan jag bloggar. För annars kommer jag börja skämmas och då kommer jag bara, ja, vad? Jag tänker inte fortsätta filma. Jag skäms för mycket. Roliga, jag har gjort det här så länge, jag borde inte skämmas. Jag gör det ändå. Ja, nu är det snusar och 3 minuter. Kan man inte? Jag måste komma så att jag kan gå hem. Nu är det liksom för sent, jag kommer inte hinna med bussen jag ska ta efter det här. Typiskt, det är dit jag ska imorgon. Alltså om mindre än, hur mycket klockan är? Den är 7, lite över 7. Om mindre än 10 timmar ska jag ta en buss till Arlanda. Nice. Jag fick en taxi för att jag stod och väntade i typ 40 minuter. Så ont i händerna av att jag fryser. Piggare än vad jag trodde jag skulle vara. Och allt är så högljutt, för det är alltid så tyst. Tyst. Jag vill ha på mig en lättare jacka, men det är alldeles för kallt. Det är 2 grader nu. Och det ska bara bli typ såhär 5 grader högst. Så nej, jag har kvar min, vad heter det, min rock, vinterjock. Jag ska stressa till busshållplatsen. Om jag har tid att vlogga så vloggar jag. Samma som förra året. Bussen går inte. Och inte andra vägen till terminalen. Så jag ska gå till terminal 5. Från terminal 4. Jag har alltid bara rest ifrån terminal 5. Så. Ja, jag har alltid liksom rest från terminal 5. Så. Jag ska bara vänta på att folk ska gå så att jag kan börja filma. Att vara jag. Den här boken så är det faktiskt snart 1 år sedan jag började lägga upp så här regelbundet. Nice. Positivt, jag har en digital, vad heter det, biljett, så jag behöver inte ta ut den. Nice. Men ändå, hoppas när pressbyrån har öppnat så att jag kan köpa frukost. Jag gick igenom checken. Försöker jag det själv, officiellt. Jag ska ha plånboken nära. Oh.
Så om det är en sak jag har lärt mig från att resa med mina föräldrar är att när man, så fort man har gått igenom säkerhetskontrollen, då hittar man gaten först. Och efter man har hittat gaten, då kan man liksom gå och hämta det man vill hämta, köpa det man vill köpa. Och det var typ det jag gjorde nu. Jag köpte frukost på 7-Eleven. Och alltså den är lite mer pricey än pressbyrån, men jag hittade ingen pressbyrå så. Nu ska jag hitta en vattenstation för att fylla på med vatten i min vattenflaska. För jag har inte druckit vatten, vilket är inte jättesmart att göra så. Här är det. Jag vet inte hur det här kommer att låta, förlåt. Jag ber om ursäkt, men jag ska äta min frukost. Jag ska dricka en Alvedon för jag känner mig jättevarm. Och så ses vi när vi ses. Helt enkelt. Kan du inte ta upp den? Den var svår. Okej, okay, här. Okej, okay, de är faktiskt obehagliga. Vad var ditt jävla tryck? Så är det. Tada! Jag kan hoppa. Ja. De skulle med ett annat flyg. Sånt är det när man flyger med sitt jobb. Då har alla typ så här olika resor till gånger. Jag bara väntar på att folket som ska flyga med mig ska komma så jag vet vem som flyger med mig. Och igår. För det första, igår. Alla pendeltåg gick inte. Så jag står där i 40 minuter. Fattar ingenting. Jag var tvungen att lägga till ett handbagage som jag missade att det inte var något handbagage. In. Gå ända. Ja. Då är vi resekompisar för idag. För idag. Jag bara hela resan som att nej, du ska få. Jep, jag flyger tillbaka. Och så åker hon tåg tillbaka. Alltså jävlar, jag kommer bli på arbetsgrupp. Du får ju sova i alla fall. Bullshit som jag kan sova. Jag kan inte slappna av, tror du? Jag kan sova. Om du har varit vaken fram till fem, ja. Nej, nej. Jag tror inte du, jag tror du underskattar min insomnia. Det är jag. Illa. Jag var det här. Mm. Det kanske det är. Who knows? Men jag är typ såhär, jag, om du vill träffa en person som suger på naps. Jag är personen som även om jag har typ sovit 3 timmar lägger mig i sängen och bara, men det här var ju onödigt. Ja, jag kan i alla fall sova vid 3. Så. Could it be me alltså. Could it be fucking me. Ja. Det här är bussresan. Så intressant. Jag måste säga, jag måste säga i andra änden får man säga. För detta är... Jag tyckte jag skulle ha kort åt det. Fan vad lättpåverkad du är. Jag sa att jag blir Emily. Men jag måste verkligen säga, alltså mitt ädvar för Christian, han är sett i. Fel namn också. Men vad fan. Mans problem. Ja, men det är det också om han får. What up people? What up? What up? Vi fick äntligen våra hotellnycklar. Woho! Nice! Okej, okay, let's go. Jag har ändå just that juice. Då kan du få min. Inte det som försöker. Hello! What? Jag orkar inte. Då vet vi i alla fall vad, vem hans celebrity crush är. Yeah.
Yeah, I'm very tired. Jag är så trött. Vi ska ta en taxi eller någonting till flygplatsen om typ 40 minuter eller någonting. Jag passade på att snyta mig för jag vågade inte göra det framför tjejerna. Ja. Jag ska hem. Jag vet inte om jag kommer filma någonting mer idag. Alltså. Kanske några korta klipp här och där, men jag kommer inte prata för att som ni kan höra så är min röst kaputt. Så tack så mycket för denna vlogg. Hoppas ni har haft kul. Hoppas ni har njutit. Hoppas ni har skrattat. Hoppas ni har haft en bra vecka. Hoppas ni sovit ordentligt. Jag gick och sov 1:30. Jag är så trött. Alhamdulillah, vi hörs. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera om ni vill se mer av mig. Jag ser inte jätteglad ut, ser jag nu. Ha det så kul. Ta hand om er. Peace out, Ethan. Vi ses nästa vecka. Ciao.